Ça pop. Morgan. Morgan låste ni mer gärna känna mig som Morkant. Det är så att jag är här för att kämpa till jag vinner. Behöver jag stå på någons tår så gör jag det. Ja, yeah, det är jag som är Jimmy då från har också sökt hit till den tävlingen för att jag ska helt enkelt vinna. Och det här är en tävling, det får man inte glömma. De andra ska man inte vara kompisar med. Så man får slå dem på truten om det är så, men jag ska vinna. Ja, jag hörde att det här var en tävling. Jag kom hit för sexet. Jag skiter i pengarna. Men jag ska ha många bröder. Det är mitt mål här i livet. Som du säger så har jag Luxe med mig, så det är ingen problem alls. I'm in this competition because I like to play the guitar. You know, that shredding the guitar. It's up and down, so ja, ja. Fort som fan, fort som fan. Ja, hello. Jag vill inte säga det så någon annan hörde, men det är jag som är mullvarden. Jag som är och ska förstöra. Och de har satt mig på sång, vocals, singing. Din jävla cheater. Ska du inte bara pussas istället? Din jävla hund, din jävla cheater, din jävla noob. Jävla hacker. Precis lämnat de andra och jag vet inte riktigt vad jag ska säga. De är lite grann udda, om man säger så. De låter mig inte bestämma någonting och ibland tittar de jättekonstigt på mig, som att jag har något i näsan. Har jag något i näsan? Jag vet inte. I alla fall, vi skulle typ äta någonting ikväll. Men det är så här, jag har planerat att tillaga någonting själv till mig själv. Jag vill inte äta med de andra. De är elaka och jag tror de kommer äta upp all min mat. Jag saknar hemmet. Jag vill hem. Mamma.